Tänk att det snart är jul. Knäckebröd är ju perfekt, för det kan man baka redan nu. Så kan man ta det lugnt. Jaja, kom och hjälp mig med köttbullarna istället. Det fixar jag. Jag brukar en sjovis i mina. Det är jättegott. Stegfusin tar fram till jul. Till jul, sa jag. Mina pepparkakor, de ska jag till grillering. Pepparkakor istället för ströbröd på skinkan. Undan! Det tycker jag är roligt. Vad gör du? Planera nu julen så slipper ni all stress. Vi hjälper er på citygross.se. Så från oss alla till er alla, en riktigt god jul.